Ni röstade ju fram att vi skulle avsluta den här serien med The Gremlins 2. Ja, det är bra nu då. Ja, men bra försök. Åh, en skejtare. Oj, jag dog. Ett mongo ser ut som. Mongo? Vad fan är en mongo? Ja, men ett monster. Ett monstermongo. Ett mongomonster. Ett mongo. Ja, det är mongomonstret. Nej, just det. Har vi monstermongot? Vad fan! Skejtan tyckte jag inte om! Åh, vad fan! Men det är ju din vän ju, du gillar att skejta. Ja, nej. Där var han igen, käftmongot. Ja, men vad fan! Rage quit. Tack kära tittare för att ni valde det här spelet, det var ju roligt! Nej!